Här ska jag räkna ut två stycken möjliga värden på den här vinkeln B. och Då är det antingen den här vinkeln där eller den där vinkeln där. Så Antingen så existerar den här längden eller så existerar den längden. Existerar den så har jag den här triangeln. och Existerar den längden så har jag den här triangeln. Så. Men jag kan använda sinusatsen här då. Den här okända vinkeln B förhåller sig till den här längden 50. Så, och Det är sinus för den här vinkeln B som förhåller sig till sidlängden 50. På samma sätt som sinus av den här vinkeln som är 49. Så Sinus 49. Delat med den här längden då eller den längden men båda är ju 40 så att du delat med 40 här. Så och så sen så löser jag ut sinus B så får jag sinus B är lika med 50 multiplicerat med sin 49 grader genom 40. Sådär och så tar jag sininvers på båda sidor. Så får du att B är lika med vi ska ta och sätta 1 där. Och så sen tar jag sin invers, parentes. 50 gånger sin 49 delat med 40. Sådär. Och det där blir 70,6. Så det där är alltså 71 grad. B är alltså ungefär lika med 71 grad. Eller och det är då den här vinkeln som är spetsig. Det är mitt B. 1 Eller så har jag en vinkel B2 som är 180 minus 71 Och det här är då lika med. Vad blir det? Det blir. Nu har min hjärna stannat. Slår jag det på räknaren. 109. svar B1 är ungefär 71 grader och B2 då är ungefär 109 grader. Sådär.